Nu så ska vi inte, ska jag inte prata så mycket, men jag kommer inleda och introducera ett verktyg, ett reflektionsverktyg som jag själv kom i kontakt med 2004. Den här har ni ju sett och säkert använt, jag vet inte hur många gånger vi har sett den i olika sammanhang, det här med att jag har lärt pricken att vissla. Så ni känner ju säkert igen den här. Och den har jag också använt i flera sammanhang. Men först på senare år så har jag egentligen tänkt, vad säger den där egentligen? Vad kan den bidra i mitt tänkande runt undervisning och lärande? Vad är det liksom den kan illustrera? Och det är väl egentligen den bakgrunden som också kanske gjorde att jag gick en gång för, som doktorand, då åker man ju på forskarkonferenser och man går forskarutbildning och man är lite nervös, man ska presentera någonting och man är på i Barcelona var det här, en internationell konferens, och jag hade läst om någonting som hette content representation och tänkte, gud vad bra att inte jag hade lärt mig, att jag inte kände till det verktyget när jag själv jobbade som lärare. Men jag gick och lyssnade på de här tre australiensarna som presenterade en artikel där de hade under flera års tid samlat information från sådana lärare i Australien som har fått lärarpriser, som har blivit utmärkta som speciellt skickliga lärare och så vidare. De har en sån national Teaching Foundation tror jag den heter i Australien, där man verkligen, vi har ju också lite de här pedagogiska priserna i Sverige, men de har mycket mycket större apparat, och det här i Australien. De hade alltså sökt upp de här lärarna och bett dem identifiera och skriva fram, vad är det ni tycker är viktigt för att vara en professionell lärare? Vilka frågor ställer ni er när ni ska gå in och undervisa ett ämnesområde på ett riktigt, riktigt bra och framgångsrikt sätt? Så de hade liksom samlat information från många, många lärare i Australien under flera års tid. Och det var det här de berättade på den konferensen. De berättade hur de hade jobbat med lärare, hur de hade suttit med lärargrupper, hur lärarna hade fått formulera, vad är det vi kan som andra inte kan? Vad är det som vi behöver kunna för att undervisa elever i kemiska reaktioner, tar vi bara som ett exempel, på ett effektivt sätt. Under flera års tid höll de på med det här, och detta landade då i ett verktyg som heter Content Representation. Jag lyssnade på de här, och precis som man är lite så nervös och nybakt doktorand och inte riktigt har den där självkänslan som man kanske skulle ha, så tänkte jag antingen så går jag ner och pratar med de här australiensarna och säger att det här är jätteintressant och jag vill veta mer. Eller så går jag med mina svenska doktorandkollegor och äter lunch. Men jag stod liksom och vägde, och det är lite grann det där avslutade med att säga då att vi fångar ögonblicken. För det är något vi alla måste göra hela tiden. Men jag gick ner och pratade, det var en sån här scen, man gick trappor ner och där stod de tre. Och presenterade mig och sa att jag tycker det här var ett väldigt bra verktyg och skulle gärna vilja veta mer. Och de bara, ah, kom och ha lunch med oss. Och så fick jag följa med dem och äta lunch. Och sen dess har vi arbetat tillsammans sedan 2004. Eller om det var 2005. Och jag har skrivit mycket tillsammans med en av dem. Och varit i Australien mycket och fått jobba med lärare där och sånt här. Så att jag tänker det att vi behöver bli bra på att ta ögonblicken också. För de finns där och lite grann så. Inte bara våra elever utan även vi lärare. Men det var väl egentligen en bakgrund till att kåren kom till Sverige. Det kanske den hade gjort oavsett om jag hade gått ner där eller inte. Men jag var den första som började använda det här verktyget som heter Content Representation, förkortas kår. Och jag var faktiskt i Karlstad för många år sedan och blev inbjuden av Bengt Schullekvist, som ni kanske några av er känner till, som är professor i samhällsvetenskapernas didaktik. Så att jag vet att här i Karlstad finns det en del samhällskunskapslärare som jobbar med kår. Men det finns också lärare inom naturvetenskap som gör det. Och jag
har arbetat mycket med detta verktyget tillsammans med lärarstudenter på högskolan i Halmstad, men också tillsammans med lärare. Det här citatet som är där, kåren var en god katalysator för oss för att få en idé om hur vi planerar vår undervisning och vad vi behöver förbättra. Man fick liksom svart på vitt vad man behöver ändra på och vad det var som gick fel. Vi har använt det här reflektionsverktyget som ett sätt när vi jobbar med lärarstudenter att faktiskt fokusera på innehållet. Det vill säga ämnet, och alla vi, ni här inne, är ju ämneslärare i den bemärkelsen, eller det är vi oavsett vilket ämne vi har. När vi undervisar så undervisar vi ju något. Det vi ser på våra studenter är att de väldigt ofta reflekterar mer generellt över att ja, hur håller jag mina händer? Hur tittar jag eleverna i ögonen? Alltså det handlar inte så mycket om ämnesinnehållet och hur man paketerar, som vi pratade om tidigare, ett ämne på ett sätt så att elever lär och förstår. Kåren hjälper oss med detta. Och ni som har sneglat i boken vet ju kanske då redan, och du hade uppe den tidigare. Men jag ska ändå bara någonting. Alltså det här är, John Loughran är ju den här, en av australiensarna som jag har arbetat mycket ihop med. Och de beskriver en content representation som jag bara jättesnabbt, dunk, så ser den ut. Så går vi tillbaka igen. Så det är alltså 9 frågor. Det är ett rutsystem. Det är som en matris som vi jobbar många med. Men de beskriver en kår som ett reflektionsverktyg som kan ge en överblick över lärares ämnesdidaktiska kunskap. Det vill säga den kunskap som en lärare behöver för att undervisa ett specifikt ämnesområde. Den ger också en insikt i de ställningstagande som en lärare gör då man ska undervisa ett specifikt ämnesområde. Det vill säga den hjälper oss att problematisera och reflektera över frågorna vad och hur och varför och för vem och när och alla de här frågorna. Den fokuserar specifikt på relationen mellan ett ämne och färdigheter och förmågor som undervisas och även de specifika sätt som läraren använder för att undervisa dessa. Så den tar alltså ett fokus på ett ämnesinnehåll. Det är ju därför den heter content representation. Och alla de här aspekterna, och det är ju det också som australiensarna sa, alla de här aspekterna reflekterar man ju över hela tiden som lärare. Så det är ju ingenting som kanske heller är så där nytt. Men det de märkte i Australien, och den här används faktiskt över hela världen nu kan jag säga. Sydafrika är en stor forskargrupp som jobbar med kår, så att det dyker upp lite här och var. Alla de här aspekterna gör man, reflekterar man över, men väldigt ofta implicit. Det vill säga att man gör det kanske omedvetet och man gör det tyst. Kåren hjälper oss att verkligen identifiera och explicit göra. Det vill säga då att man får ner, precis som studenten sa här, det blev svart på vitt vad vi behöver göra och hur vi ska tänka. Och alla ni här inne som är erfarna lärare kanske tycker att det där verktyget, det, sånt där behöver inte vi, för vi gör det hela tiden. Och det säger även de lärarna jag har jobbat med. Men sen kommer de tillbaka och så säger de, trots att vi har de här frågorna med oss, så tvingar kåren oss ner att tänka i vårt ämne och bryta ner det och ställa ett antal frågor till vår undervisning. Så nu, det här är lite grann bakgrunden, så att jag ser en content representation, en kår då, som ett stöd för reflektion. Och det de här australiensarna presenterade där i Barcelona den här eftermiddagen, det var också resultatet utav flera års studier och lärare som hade använt detta som ett sätt att hjälpa dem att inte bara planera sin undervisning utan också planera undervisningen utifrån ett sätt som bidrog till att de såg effekter och resultat på elevers lärprocesser. Och det är ju det vi vill som lärare. Vi vill ju inte bara gå in och leverera eller transmitta vårt budskap, utan vi vill ju hela tiden ha en interaktion och vi vill se att våra elever lär. Det är ju därför vi är i skolan, eller hur? Vi är ju där för deras skull. Och det är lite utifrån den grundtanken som kåren har växt fram. Så jag kan säga att jag ångrar aldrig att jag
gick ner för de där trappstegen och tog den kontakten. För att annars hade kåren, den hade säkert kommit till Sverige ändå, men jag hade inte fått så mycket användning för den som jag hade fick nu då. Här är, nu har jag, det här är översatt, eller det här är ju på ursprungliga texten. Jag har översatt det här och gjort såna här. Jag, från Halmstad har jag släpat A3-papper på våra, men det hade jag ju förstås kunnat be Daniel om att trycka upp, men jag har med mig dem från Halmstad. Och sen här efter, om en liten stund, så ska ni få ut i, både några sitter kvar här och några går in i lokalen bredvid där vi har lite ståbord. Och så ska ni diskutera de här frågorna, men jag kommer bara snabbt gå igenom frågorna. Att här är, det här är en core, content representation. Det som, när vi arbetar med den och när de har designat den, så tänker man, okej, vilket ämnesinnehåll ska jag då undervisa? Och då kanske man kan ta, om vi bara säger, vi säger hållbar utveckling, säger vi. Att temat är hållbar utveckling. Och sen så går man då från ett tema ner till big idea. Och big idea heter det ju då på engelska, och jag har skrivit det här också. Vi har diskuterat jättemycket, hur översätter man big idea? Det är alltså, jag hittar ingen stor idé. Det blir ju ingen bra svenska. Specifik kunskap har jag skrivit någon gång. Men det som kåren ska hjälpa oss med, det är att gå från helheten. För det är ju den vi började i, säga att vi ska undervisa ett tema om hållbar utveckling. Vad är det för några big idea som jag vill att eleverna ska ha med sig härifrån? Hur kan jag bryta ner hållbar utveckling? Då kanske det är ekologiska perspektiv på hållbar utveckling, kan vi säga. Det kanske är sociala perspektiv och det kanske är ekonomiska perspektiv. Då har jag tre stycken big ideas. Om vi då tar det ekologiska perspektivet. Vad vill jag att eleverna ska lära sig om de här perspektiven som handlar om den ekologiska delen av hållbar utveckling? Och så tar man varje big idea och så ställer man de här nio frågorna. Varför är det viktigt att kunna just detta? Vad mer kan du om just den här idén som du väljer bort? Som du inte tycker är meningsfullt eller rimligt att ta med i undervisningen just nu. Den frågan är en fråga som man kanske inte alltid, vi är väldigt duktiga på att välja innehåll. Och i våra studier som vi har sett när vi tittar på just naturvetenskaplig undervisning, det är ju, och inklusive jag själv som NO-lärare, att man vill ju ha med så mycket, särskilt om man vill ha med, se helheten. Att vi är väldigt duktiga på att lägga in väldigt mycket stoff i våra lektioner. Den här frågan får oss att tänka, okej, men vad ska jag välja bort just nu? Vad är inte riktigt relevant för just den här lektionen? Tvingar oss att sätta ord på det. Ja, men vi kanske, jag kan jättemycket om det här, men allt detta behöver inte mina elever kunna just nu. Förstår ni den frågan? Den är, jag tycker den är väldigt bra och jag tänkte inte på den så där jättemycket innan jag kom i kontakt med kåren. Sen är ju den här frågan, vilka svårigheter och begränsningar finns i samband med undervisning av just den här idén? Vad kan du om elevers tänkande som, eller uppfattningar då, som påverkar din undervisning om just den här specifika idén? Vilka andra faktorer kan påverka undervisningen utav det här? What teaching procedures, den har mina studenter lättast för att svara på. Vilka undervisningsmetoder tänker du dig använda? Laboration, grupparbete, de är jätteduktiga. Men vad är de särskilda anledningarna för att du väljer just den metoden? För att faktiskt jobba, besvara eller möta alla de här andra frågorna. Och sen den sista frågan. What specific ways do you have of ascertaining students' understanding or confusion? Ascertaining är ju på något sätt att man försäkrar sig om att eleverna har förstått det som man hoppas att de har förstått. Att man har bemött deras uppfattningar. Där ställde jag frågor, det var en av mina frågor när jag gick ner där och åt den där lunchen. Varför har ni inte assessment där istället? Och då svarar de,
Om vi hade frågat vilka särskilda sätt tänker ni få bedöma, då hade lärarna svarat ja, prov eller något annat. Alltså det är ju det vi har. Alla har ju skriftliga prov, vi har muntliga prov och så vidare. Här handlar det inte bara om att bedöma. Här handlar det verkligen om att försäkra mig om att ta reda på, har de förstått det vi tror de har förstått. Och därför så valde de, så det finns en medveten val, en relation mellan ascertain och assess i det här fallet. Så enkelt är det. Och där kan man ju tänka, men herregud, vad behövs det 5-6 års forskning för att komma fram till de här frågorna egentligen, alltså rent krasst. Och det är ju egentligen, ni har ju att göra, så ni behöver inte läsa hur mycket som helst. Men jag skriver lite om detta i den här lilla boken. Men just de texterna, de har skrivit kårböcker. Det finns alltså böcker som har massa färdiga kårer då. Det vi märker kan vara lite jobbigt ibland, det är, vad är en big idé? I mina studier när jag har jobbat med studenter så kan en student säga, min idé var alldeles för big. Den var inte ens en big idé, den var ett helt tema. Och bara det där med att brottas med vad är, nu tog jag bara ett exempel, det här är ju centralt innehåll årskurs 1-3, så det kan vara bra för er att se eftersom ni kanske inte jobbar i 1-3. Till exempel en big idé kan just vara, temat kan vara kraft och rörelse. Och så har vi faktiskt, vi kan jobba ganska mycket mot det centrala innehållet för att identifiera olika big ideas. Tyngdkraft och friktion. Tyngdkraft, friktion skulle kunna vara två big ideas som man har med i sin kår. Och sen jobbar man med att successivt bryta ner och reflektera över vad vill jag att eleverna ska kunna om tyngdkraft och så vidare och så vidare och så vidare. Så det här är ett exempel. Ja. Det här är ju, ni kommer ju få denna presentationen så att om ni sen jobbar med er egna. Det här är faktiskt ett urklipp från deras bok och då ska jag hjälpa er att läsa. This core is designed for students in middle secondary school, year 10, och det måste ju vara egentligen motsvarande årskurs 1 gymnasiet då. Och då har de olika big idea som handlar om blodcirkulationen. Och då är det till exempel att det är att förklara cirkulationssystemet genom att använda en modell utav ett slutet system. Och sen går de in på cellerna och blood is a complex substance. Så att det man gör är att man har ett tema och sen försöker man bearbeta sig ner i form av big ideas. Och det borde jag själv när vi har jobbat med, och jag har på, ja men egentligen sen 2004 får jag väl nästan säga, för jag tog ju hem det här direkt till lärarutbildningen och lärarlyftskurser och sånt som vi höll på med. Det som jag upplever att både lärare och lärarstudenter har svårast med, det är ju just den här formuleringen utav big ideas. För den tvingar oss att göra, att gå från, och särskilt som säger naturvetenskap, är ju väldigt, man får ju in hur mycket som helst. Och där är vi väldigt duktiga på att, och eleverna upplever ibland att det blir väldigt mycket begrepp. Kåren ser vi hjälper lärare faktiskt att fokusera, kanske. Men det här är bara ett sätt att se hur man liksom fyller på. Ni ska få jobba lite grann med detta själva. Så det ser ni, liksom för alla frågorna så har man de här fyra. Blood is a complex substance. Och så svarar man här på de respektive frågorna. Och när ni får med den här kan ni ju titta. För jag vet att ni kommer få uppgift att jobba själva med kåren i er egen praktik. Och då är detta ett exempel. Och vill ni ha fler så kan jag skicka massor, för det finns hur många sådana här som helst. Men innan jag släpper iväg er och delar upp er i grupper så vill jag ändå bara ta med ett citat till från en av lärarstudenterna. Att göra en kår innebär att vi måste fundera över vad är det vi vill att eleverna ska lära sig och varför. Jag tror att en av de svåra sakerna, men också en av de viktigaste, är att bryta ner svåra begrepp och tänka ut vad det är du vill att eleverna ska lära sig. Jag är faktiskt förvånad över hur dessa frågor och alla dessa rutor som kåren består av kan bli ett så bra stöd för mitt tänkande.
Jag har blivit mycket mer tydlig på vad jag gör med eleverna och vad jag vill att det ska göra. Och jag kan säga att studenterna och inte de här lärarna som vi hade i kompetensutvecklingskurser var inte jättenöjda för att de skulle jobba med kåren. För kåren är ganska tidskrävande i den bemärkelsen att man behöver sätta sig ner och faktiskt reflektera tillsammans med kollega. Men jag måste säga att alla har, och då kan jag säga 100% i handen på hjärtat, har kommit tillbaka och sagt att det var faktiskt ett väldigt bra verktyg som jag önskar att jag hade fått. Studenterna säger, varför får vi inte det här redan termin 1 i lärarutbildningen? Varför ska det komma så sent? Och lärarna säger att trots att vi har hållit på med det här i många, många år så får den oss att tänka om och tänka nytt och kanske tänka på ett sätt som vi inte alltid har gjort tidigare. Den systematiserar reflektionen. Så när vi, Daniel och jag, diskuterade den här dagen så sa vi att det här kan ju vara ett sätt att en av uppgifterna som du kommer presentera sen efteråt, men vår tanke och min tanke här är att ni ska gå ut i lite mindre grupper och vi kommer mötas här inne igen 14:45. Så ni har 50 minuter på er och uppgiften, för ni kommer få arbeta vidare med den här kåren, att uppgiften är egentligen i bästa fall att ni väljer ett tema, försöker diskutera fram en eller två big ideas och sen diskutera de här 9 frågorna utifrån temat och de 2 specifika big ideasen. Och jag vill säga att det finns egentligen inga rätt och fel här. Det som skulle kunna vara fel, det är att man inte pratar om content utan att man pratar om mer generella saker. Att en kunskap handlar om att kunna kommunicera. Det är ju mer en generell kunskap. Men däremot så skulle man ju kunna säga att hur vet jag att eleverna har lärt sig om växthuseffekten eller om ekologiska aspekter? Jo, de kan faktiskt i en 4-hörnsövning stå och argumentera för skillnaden och relationen mellan ekologiska aspekter och sociala aspekter på hållbar utveckling. Förstår ni hur det funkar? Att det är content. Så ni diskuterar varje fråga i relation till ett specifikt ämnesinnehåll. Jag gick runt och fångade lite tankar och en tanke som jag tyckte var lite spännande, jag kommer inte ihåg, det var nog kanske er grupp. Det var någon grupp som sa, men vi började ju gå neråt så här. Men när vi var där nere så kände vi att vi behövde gå upp igen, samma kolumn, för att ändra lite och skriva om och så. Och det är ju fantastiskt, för då har man ju börjat processa. Alltså det handlar ju om att hela tiden vara i en utvecklingsprocess. Och det är ju det. Jag tror att man lätt fångas upp av den här vardagen man befinner sig i. Man har det och det och det och det och det. Man hinner inte riktigt processa. Men det viktiga är ju att man hela tiden försöker göra och jobba med en kår en gång i veckan med kollegor i ett lärarlag på någon. Ja, jag hade på högskolan och startade jag någonting som heter Fika Didaktika. Gillar ni det? Didaktiska fikor. För fika, det gör ju alla. Så att jag tryckte upp en broschyr och sa, kom ut på era institutioner, naturvetarna, ingenjörerna och sånt. Högskolepedagogisk aktivitet. Jag kommer med kanelkransen, ni sätter på kaffe och de didaktiska frågorna styr fikan. Och det blev hur bra som helst. Och det var innan jag fick alldeles för mycket att göra så jag inte hann med mina fikadidaktiker. Men jag tänker att tiden finns där. Vi behöver bara liksom fundera över hur vi strukturerar den. Men jag tänker dels det här, man går ner och sen vill man gå upp och ändra. Såklart skulle ju ni ha fått, men det är svårt, ni har inte era datorer mer. Men det här jobbar man ju med i ett Word-format. Så man kan lägga till rutor. Ni ser deras kår här till exempel. Den har ju 4 big ideas. Och de har lagt den så istället för så. Så att jag kommer skicka kåren i Word-format till dig så du kan skicka ut den och sen kan man bygga på kolumner.
Det är det första. Och när man kommer ner i botten då, så kan man gå upp igen och redigera utan att sudda. Det är det första. Det andra är ju att när jag har jobbat med lärarstudenter och lärare tidigare med denna, så har de ju sagt, men kan inte jag få titta på din kår och kan jag få titta på din kår? Då har vi skapat boxar, vi har skapat Dropbox och vi har skapat mappar, gemensamma mappar som de har fått lägga sina kårer i. Så att man kan faktiskt dela, tänk ni 130 stycken här, tänk hur många kårer som kan skapas i det här sammanhanget som ni kan faktiskt ta del av varandras. Och sen är det ju alltid så, precis som man inte kan ta någons lektion och gå in och göra, att man kanske bearbetar den och gör den till sin egen, men det är dock en idé man kan få genom att dela med sig. Det har vi pratat om, att på något sätt kommer ni få en inbjudan till någon form av box som man kan under det här året när ni jobbar med kåren lägga i där och ta del av varandras. Och sen tänkte jag ju på en sak till, har jag redan glömt bort. Ja, att man också, det var mycket det här med tiden som många lyfte upp, dels att dela med sig, men att en kår kan ju till exempel, jo, det var det här med att en kår är ju ett reflektionsverktyg för er som professionella lärare. Det är inte en lektionsplanering som man egentligen ger till eleverna. Det skiljer sig på en lektionsplanering eller lokalpedagogisk planering och en kår. För kåren är ert professionella reflektionsverktyg. Men som jag diskuterade med en grupp, så har jag använt, har jag haft lärare som har jobbat med kår där de har diskuterat kåren med sina elever. För om någon vet hur det är att lära sig någonting, det är väl de som ska lära sig. Så att de har jobbat med kåren och sen har de haft diskussioner med sina elever. Och jobbat vidare med kåren utifrån de samtalen. Och där, jag hade någon bild där med students as change agents som ni kommer ihåg. Och det är att vi har bland annat videofilmat lärare där eleverna har fått sitta och analysera lektionen. Vad var det i denna lektionen som gjorde det lätt respektive svårt för dig att lära? Vad var det som sades och gjordes som bidrog till din lärprocess? Och elever är väldigt, ni jobbar ju med elever som är lite äldre, elever är väldigt kloka på att ge feedback, måste jag säga. Och då var det någon som sa här att ja, men då måste man ju öppna upp sig och bjuda in eleverna i detta. Och de är hur kloka som helst. Och jag tror att det här handlar liksom om att engagera även de som lär i den här processen, tror jag kan hjälpa er mycket. Så bolla era kårer med era elever. Det här har ju varit ett extra bidrag till forskningen om de vill liksom bidra med det. Men också faktiskt till kåren. Och en kår är inte statisk. En kår kan man, tycker man, ja, men den här frågan känns ännu mer relevant att ställa. Det här är liksom ursprungskåren. Men när vi har gjort med den i förskolan, så har förskollärarna sagt att den här frågan känns inte relevant. Jag vill modifiera kåren. Så det kan man göra. Men just nu så är det bra att jobba med den här ursprungliga. Den är faktiskt skapad för högstadie- och gymnasielärare i naturvetenskap. Så det är ju liksom klockrent anpassat till er. Men vi har sett att när man jobbar med mindre barn och lärare som undervisar yngre barn, så inte alla frågorna riktigt lika så de är formulerade här relevanta då. Så några sådana här avslutande ord är ju verkligen då att involvera era elever, framför allt involvera era kollegor. Använd tiden klokt. Tiden är ju ett bristfaktor för alla oavsett vad vi gör. Men att involvera era skolledare är jätteviktigt. De som lägger scheman. Så här, nu, om Sverige ska få en ännu mer framgångsrik skola, så måste vi liksom tänka klokt. Hur kan vi jobba med vår tid? Hur kan vi jobba med de resurserna vi har? Och faktiskt med vår egen professionella utveckling. Och jag gillar den här bilden med sometimes when things are falling apart. Som kåren delar upp allting på något sätt i boxar. Och det kanske känns lite konstigt att lägga allt i boxar. Så hamnar de faktiskt falling into place.
Att kåren ger en helhet då på den professionella kunskap som vi behöver inför undervisning i ett specifikt ämnesområde. Så att med de orden och dela mer utav den här kunskapen till varandra. Så om ni inte har några fler frågor kanske. Så vill jag bara säga att den där med lusten är det viktigaste. Att både er egen lust och era elevers lust. Och jag tror att jag ser fram emot att följa den här kursen och gärna bli inbjuden till den här boxen om jag också får lägga in någonting i den. Så tackar jag för mig och trycker fram. Men ni kan få du presentera Susanne. Men tack så hemskt mycket. Jag är jätteglad att få ha varit här under 5 minuter.